Bra, då går vi snabbt igenom här gunnarna med Bounce, I Has Cakes, Slimer, Alex och Dr. Overdose. Ja, och, men då har vi Fargas kyrkslätt och Göteborg och allt möjligt där. Mål. Ja, precis. Team Biceps med Knugen, Oddas Queen, Swan, Cookie och Lil Rift. Och då ska jag ju kolla förstås varifrån de var i vårt Intel-papper. Åh, inte så mycket konstigheter här utan hela gänget ut på A bara. Vi visste bara att Svindelmannen var från Pargas troligtvis, eller så diggade han bara Pargas. Knugen fick ner första där med Slimer, plockade knappt två stycken tillbaks och får hjälp av Alex där och där sitter den bara lilla riften kvar där. I sandwich han faller också till Slimer. Slimer, fyra kills! Fyra! Du var nöjd. Mina illa början där på PGSL säsong 4 för Mr. Slimer. Oho. Jag skulle sett på Mirage-kamerorna istället också. Shit. Bara ut i svarta hål. Och Slimer, om jag inga misstar mig, är han från... Korpo. Yes. Och det är kärgården representerad. Swan verkar ha lite lag issues där. Ringar upp till 200. Det är nog tyvärr i hans ända när andra på gänget... Andra spelarna här har 7 i ping eller 5 i ping så. Jep. Ja. Tipo Alex, vilken position. Ja, två med shotgunnen här, men sen... Det är alltså en ekoverus här av Team Biceps. Och Gagorna har nog inte så mycket problem att stoppa det här. Där faller bomben för andra gången till Dr. Overdose. MP7a. Knugen kvar, ensam i bench. Kanske får en frag åt det. Men nu verkar det nog inte så troligt. Men han gjorde två också! Där var det flicking fram och tillbaka, så bara två kvar på Gagonernas sida, men det gick vägen ändå. Kom lite submachine gun kills där, så att de får lite salto upp, som ju är så viktigt på CT-sidan. Ja, men de investerar ju ännu, alltså terroristerna, en hel del på att forsa förra rundan, och de fick inte en plant, så de är tvungna att ekoa. Jag tror att de inte investerar så jättemycket. Så lite kevlash och lite stolar ändå. Så, nu är de i alla fall utan utility, bara Lil Rift, men ja. Han är någon sorts support, in-game leader-greja. Jag ser smoken, hans far i alla fall till connector ser det ut som. De har ja, full mid-control för tillfälle. Locka bort window också. Och se om doktorn från short här kan hitta någon spelare. Och det är kontakt där med Oddas Queen. Slimer som tar första, efter att röken har fejdat där i window. Jag tror kanske boosta upp knugen där. IHS Gex skjuter inte fast han ser en motståndare nere i underpass. Nu får han i alla fall lite action. Uff, han har fått ner en spelare till rödbåten. Två stycken, men... Vi trejdar, men nu är bara... Pucky fixar. Pucky brinner upp. Bränd kaka. Connector. Bouncer där och trampar i elden också, för han skulle ha den där AK:n. Han skulle ha den. Jag fick den också. Japp. Och pengasituationen ser bra ut på Gagonarnas sida nu eftersom de tappar bara en just, eller? Japp. Lite oklart kanske nu vi i en biceps vad han egentligen ska hitta på. Ser ut att spara. Som ni ser så har också Gagonarna uniform, sån här... vad heter det? Steam Avatar? Jo, där är missa mig också. Det fanns en fin bild som någon har ritat i Paint till Team Biceps som jag har glömt tydligen att lägga in den. Okej. Okay. De har bara frågat. Men det fixar vi till nästa vecka. Ja. Vi har alltså så att vi forcerar någon jävla spelare. Så att det ser snyggt ut på stream. Och också för att få lite kontroll över vad folk har för profilbilder. Också lite därför. Ett Steam har ingen skillnad vad du lägger in där. Det kan vara vad som helst. Men det har vi. Och en flawless runda för Gugonarna som tar fjärde där. Så de är på 4-0 nu. Knivrunda missar vi ju, men jag antar att de vann kniven eftersom de har fått börja på CT-side. Det var ingen högårdsare tippa på att det är gott.
som jag alltid säger så är nog den här mappen väldigt CT-sided. Dugen får en öppning i mitten där i alla fall. Och där Squeena plockar fram Siggen här, SG'n. Åh, oh, för jag hinner ta titta till knugen där så kommer det. Doktor och Slimer. De short där och får ner den tillsammans. Och Doktor får ner en till där. Deras tidigare midkontroll så... Ja, nu blir lite svagare. Gör någonting gaggorna i alla fall som... Hur var det nu förra säsongen? Fick de ett poäng? Ja, de var inte sist i alla fall, har de påstått. Okay. Har nu Taja eller vunnit någon match? Ja. Ja, de Taja väl mot... mot de här... No, Old Farts. Kan hända det, ja. Men nu är det helt... Nej, annan... de vann Old Farts. Det är helt annan nivå nu också. Motståndarna där Swan hittar Pixie och vinkar på Doktorn där på short också. Snyggt. Skåde. Så, med över 30 sekunder på klockan ännu så kan Team Biceps, Biceps kanske hitta på någonting ännu, få något gjort. Rotationen till B-sajter redan på gång dock. Mm. Men vi vet att Alex kan nog skjuta. Alex position där i, inne i B-apps. De har ju bomben efter sig så det här blir nog inte ingenting den här rundan hör du. Jaha, den har de lämnat någonstans att ligga. Och en granat för Alex, där är en till och en tredje seger för Alex. Jep. Så att... clean runda där av Alex. De kanske spelar lite på en nivå som är för låg för honom i den här ligan. Ja, det är lite det med blandade lagarna. Det kan vara... Det kan vara alla möjliga nivåer på spelarna. Det kan... Mm, gamla veteraner och så vidare. Men det räcker ju sen med att en... Med, man kan ju inte ha räkna med att en spelare ska göra allt. Nej, det är sant. Man har, så att... Det är sant. Men här är ju inte riktigt någon nybörjare i alla fall på gaggonarnas sida. Nej, nu har väl alla spelat sin beskärda del redan. Mina timmar i alla fall. Kanta med spelet och mapsen. Yep. Mycket back and forth här. Det såg ganska lyckat ut för Team Biceps att bara komma snabbt upp på här i början. Går ner två stycken. Jag har gångarna spelare där, men... Ser du Alkis på den här kommer riktigt? Nu är det bara där. Doktorn kvar! Och han laddar med dålig timing, men han får ändå ner... Åh, 20 HP! Clutch of overdose! Nu hittar han inga vad han skulle ha heller. Synd ja, för Biceps där som hade 2v1 läge mot Doktorn. Som, jag tror han var svag HP redan före de ens var... Jep, det var han, men det var också knugen på 12 HP. Mm. Det är midden nu igen, jo. Allihopa kan vara på väg. Från Biceps här nu. Doktorn får in en... ...rätt och svar där. Men varifrån han hittar vinkeln och det måste vara ifrån short säger att jo, det var det nog. Och ner en till där också. Jämnar ut och tar ledningen för sitt lag. Bra, det kan man lita på. Spikar connector här, men han blir... Råkar sig så att knugen pikar hans andel med dubbla pikar. Både från... Lopp med dubbla connectorn. Men i allt det här så har Alex fått... Myror i byxorna och pushar hela vägen. Behus ja. I ryggen på sista spelaren där i midden också, så... Ja, det är 7-0 solid tills vidare. Vissa Bounce till exempel har bara dött en gång ännu den här matchen. Så han har lite bankrulle. Det kommer en liten A-execute nu. Och nästan ut som att de höll på förbereda sig för något sånt. Men lite rökar in. Bashar också. Brukar vara rätt så effektiva de här. Vi har Cakes och Bounce som första försvararna här. Trailar ett för ett, båda lagarna där. Och det är två stycken och det är nu plötsligt 4 mot 2. Har du en lille
viften och knugen från ramp här. Har ganska jobbigt läge. De har bomben den här gången i alla fall. 2-2. Det här kan nog gå vägen, en minut kvar. Nej! Nej. Men bomben är nu. Jag tror han där lilla riften har något brutala nätverksproblem. Han har sprungit runt med extremt hög ping nu i många runder. Med 800 ping så... Ja, det kan vara lite jobbigt. Det verkar som att han inte riktigt vet var han är heller. Men samtidigt så verkar han lägga lite på Slimers ruta också eftersom skottet inte sitter riktigt. Mm. Nå, inte det. Aldrig så lätt att träffa en läggande motståndare. Men nu är han i alla fall uppe för... Ja, pingarna. Från... Han börjar sjunka igen. Yes. Och han kan ju ha lurat bort någon gagun. Men de är nog båda här väldigt nära. Och ingen chans där. Dubbelpeak av gagons. Hans ping ligger ju i princip högre än vad vi spelade med modem för 15 år sedan. Så det är inte riktigt i kik där nu för Svan och lilla riften. Det är någonting som är upp och ner där. Jep. Det kan vara en ganska stor orsak till varför de ligger runda med 8-0 nu ifall de har internetproblem där, en eller två spelare åtminstone. Ja. Och om de... Vi visste ju att en från Team Biceps i alla fall diggar Pargas, så kanske de här också från Pargas. Så då borde de ju ligga på väldigt låg ping eftersom servern är i samma stad. Eller by. Ja. Cookie har ju 5 ping. Nå, knugen kan fanga lite i alla fall med 10 frags. Sen, om han skulle få lite hjälp av sina kompisar här nu så skulle de ju kanske kunna få lite resultat. Ska se om de har någon sorts B-kontakt på gång här. Där kommer lite... Utility flyger ut. Halv ångrar sig där. Bra istället för att köra in genom... ...rökarna. Kanske lika bra då det var runt 3 stycken spelare på väg till B redan så. Eller nära B. Doktorn och Alex får tillsammans ner One där som ännu hänger kvar i BFs. Så det verkar ju faktiskt så väl som att vårt fina map vita och allt har funkat så galant att alla matcher är igång och så vidare. Det här är nog aldrig förutskådat det. du menar här för inte så många minuter sedan att det bara alltid är en katastrof. Ja men nu flyter det på det. Faktiskt. Om den största katastrofen var att det var en spelare på ett lag som hade svårt att connecta. Ja. Ja, vi kommer lindrigt undan. Jo, jag tror vi får godkänt. Och lite tid kvar på klockan nu. Biceps kommer inte så hinna plantera bomben för det är 103 sekunder kvar nu också. Men de är snälla och dödar han före tiden tar slut. Annars kanske det får ordna Squeen som blir utan pengar. $450 gör man inte mycket med nästa runda. Det är nog för Team Biceps att dra en timeout nu och se om de kan starta om lite modem och routers. Tror jag skulle vara bästa valet. Yep. Det är som att Swan och Lil Rift delar på ping för att när ena sjunker så stiger andra. Jag skulle säga det att det är inte bara det att de ligger runda med 9-0 utan att när sen internet håller på att jävlas så det är bara alldeles hastigt. Jop. Alex och nu är det en full glock rush här. Alex är nog visserligen ganska låg men... Han lyckas hålla sig vid. Han är lite sugen på Ace tror jag. Uff. Det är 4. Och Lil Rift. Jävlar för greedy. Lil Rift är på nära. Och de är på över 200 ping igen. Det här verkar nog vara ganska snabbt färdigt det här i så fall. Har vi netta bonusmatch. Alltså jag kan säga att du behöver inte så jättemånga rundor på T om du har en solid CT-side, men... Det kanske inte luktar som att de har så bra... Fem rundor kvar bara på första halvan nu och slutar första halvan 15-0 redan alltså. Så Slimert hejar på i alla fall eftersom man sätter första med AWP'n genom stolpen där. Här och nu. Tar den till där i midden, Alex får den borta vid B också. Redje för Slimer, blockar de som smultron på sommarängen där i mitten. Mm.
Lil Rift för tillfället med under 100 i ping. Det är inte ofta man måste påpeka allt till och med. Pingnivån, man brukar ha det som självklart att den hålls där på 30 max. 30 max ungefär. 40-50 riktigt. Alex är ute och jagar. Ja, fina stats där med 19-3 på Alex. Knugen är ännu på jämt 1 i KD ratio. Det är ju ganska ändå, måste man säga, bra gjort av honom i en sån här match. Ja, de har nu en eller två runder i alla fall som man är att vinna, men när det går dåligt och när du skiter så gör det sig rejält om man får lite stånd där på pappret vunna rundorna. Swan och Lil Rift går igenom internetinställningarna här på 750 ping nu. Eske, händerna på bounce där från den första kampen. Men det skrämmer inte Knugen och övriga på biceps, de vågar in ändå. Ändå blir det mejade av doktorn och alla möjliga. Och Squints Swan, vad heter det, dött från Slimer där, så skulle han haft Alex i ryggen vilken sekund som helst också. Så alla... Hilton skrev just här i chatten att Trogagonarna också vill se slutet av Hurriskåd-matchen och vill vinna så här fort. Och The Source kanske gissar på att de kanske sitter på 4G. Och det är ju mycket möjligt, då har man ju inte så stabil ping. Den kan vara riktigt bra, men den kan också sen... Ja, men lite... Du kan ju hållas på den där nivån ändå. Nej, exakt. Det luktar nog som att någon skulle ha 4K, Netflix och HBO online och spela samtidigt på 4TV. Mm. Kanske det är någon... I 8K. Någon annan i hushållet som inte vill lyda och stänga av sitt. Men i alla fall så har vi ju en entry här på A. Men tillika så har ju hela Gagonarna roterat till A. Och Biceps får overdose när han försöker rotera. Vaka Slimer sitter på smörgåsbordet med AWP men missar i hasten. Och det håller på att svänga till Gagonarna den här ändå. Inte riktigt snabba där på rotationen Team Biceps. Men Knugen har en bra vinkel där. Skulle han ha träffat huvud där på Slimer skulle det kunna bli ett jobbigt läge för Bounce ensam kvar. Ännu har han kompisen vid liv ännu. Slimer antar att det är B som gäller, ställer sig färdigt och vaktar. Fönstret där, vi kallar, men de hoppar förbi och flashar också. Nästan sig ner på site, får in lite träffar på han också. Knugen lyckas med sina 14 HP, tar ner båda två där och fixar första rundan åt biceps. Knugen. Jag visste att han hade i sig 13-12 och en rundvinst. Illa. Han har nog varit nära till dra fler rundor, nästan på egen hand och flaggrunda. Om det skulle börja lossna lite fler runder nu så har vi plötsligt en match. Ja. Nu har man ju sett de här på Gagonarnas sida choka några gånger. Oh, ja. Old farts. Passa peli. Eller var det andra laget som egentligen hade det? Alltså Old farts hade ju den där klassikern att de ledde 15-8. När vi kom in i streamen. Vi hade som bonusmatch. Och biceps fick lite fart på nu efter förra rundan. Hur så han kört in på och fått ner alla spelare. Förutom Alex och Doktor som plockade ett par. Men bomben är nere nu i alla fall. 3v3 lägen, men Alex har nog klutschat 1v5 lägen 1000 gånger i sitt liv redan. Så det här ska inte vara något större problem för han bara på första här. Och de får ju massor med skada till sist ner, lilla riften där också. Han är jättelåg själv. Och med 12 HP kan Overdose klatscha det här också. Det kan han inte. Andra runda till biceps. Jo. Slutar vi ju 12-3. Kanske, men det finns nog pengar där på Gagonarnas sida. Locka fram autosniper nu också, det ska vara... Gå till BM. Bad mannerism.
Starcraft 2, eller Starcraft Lingo där med BN. Där de överdrivet artiga koreanerna alltid i Starcraft har varit supersportsliga, och direkt om man ens gör något som kan tolkas lite som man lekar med motståndare så är det bad manner och BM. Mm. Gjorde någon något sånt tyst som jag missade? Ja, Bounce, köpte du en autosniper? Det hör inga riktigt. Ja, okej, okay, jag är redan en sån sak att man köper ett legit vapen. Exakt. Precis. Men han får ju en frag med det. Autosniper har ju nog sina användningsområden, men man brukar inte se det allt för. Nej, nu proffsen använder den nu också helt legit. Det är just att den är så dyr så det är inte värt pengarna oftast. Du kan få det nästan samt som du har gjort med andra vapen. 13-2. Så nu ska man nog ha en jättebra CT-sida för att återhämta sig från det här. Uff. Vad ska vi ta och säga om den där nästa matchen nu då? Jag tror vi nu hoppar rakt i Premier League efter det här, ja. Ja, vi skulle ha tittat istället på en annan som första här, men den... Jop. Den där fokusmatchen, den är igång ännu. Den är nog igång ännu, det är ju klart. Den börjar ju efter den här. Men jag tror vi hoppar in till en... Troligtvis till TGA Vapor mot Banana Mix som är i warm-up second side nu. Alltså i samma läge som den här. Mm, så första halvan är spelad. Yes. Nå, nedräkningen har börjat här. Så om 15 sekunder får vi se andra halvan på det här också. Tre bomb på halv map av Alx. Ja, det är för de som inga vet eller inte kommer ihåg, så alla stats sparas ju också. Vi har E-bot. Där är E-bot som håller reda på vem som har varit bäst. Om man kan gå in och se på statserna. Vi kan filtrera ut det säsongsvis också, så fast du har spelat flera säsonger innan det där så kan vi ändå jämföra dig bara med vad du har grejat med den här säsongen. One tap utav knugen på B där. Försöker få stopp på B-rushen med en Oddas Queen som faller och Alex plockar ner knugen där också. EV4-läge. Jobbig retake här nu då. Och Slime får en usp. Shot med stulen usp där. Van hoppar rakt ut från fönstret och det var inte så bra gjort. Motståndaren tillräckligt klipsk för att få in ett headshot där. 14-2. Nu är det nog. Nu är det nog till Forza eller ge 15 till motståndaren. Utö sin boa bara. Timer i spetsen med Mac-10 och bomb på ryggen där. Får ner två stycken också. Men inte helt utan förluster. Då Cakes fyllt till 5-7 där. Lite gold-tv-lag. Det var en bra varje ut någon match och färdigspelad nu eftersom det där hände. Hoppas det bara är på gold-tv-sidan. Jag vill minnas att det bara är så. Att det inte märks någonting för spelarna som är på servern. Live. Och matchpoint för Gagunarna. Biceps har en lite sämre start i sin första match här, men vi ska inte bara ta det på deras pangande och deras taktik. Jag tror nog vi kan sätta hela hälften på internetproblem bara. Det kan vi nog. Kanske inte att de skulle ha vunnit utan, men... Nej, men man vet aldrig hur det skulle gått om de skulle ha fått bättre. Precis, det skulle säkert bli mer av en match. Ja. Det kan vara just att de inte är helt vana med det där att man kan pausa också. Via E-botten. Eller så tänker jag att det är ingen idé att köra bra. Men hur som helst, det är bara första matchen i en förhoppningsvis lång händelserik säsong. Ja, så är det. Det kommer fler chanser. Där hade vi Swan som försökte gå på Ninja Def. Alex synade. Krugen får in en Eagle HS på Bounce där till sist, men nere på 17 HP finns det på
terroristen och så gömmer sig någon knutar. Och lill ryften håller på att lägga ut igen eller så han bara lite jopp, 250 ping, 220. Och det är avgjort så här då. Boom. 16-2, första streamade matchen i sin helhet gick så där 16-2 till Gagonarna. Det skulle man inte ha trott förra säsongen i alla fall.